Torben Bergman kallas den svenska läskedryckens fader. På 1700-talet när Torben levde var det populärt att dricka naturligt mineralvatten för att det ansågs vara nyttigt för både kropp och själ. Det är bubbligt källvatten som innehåller olika mineraler och salter. Men det fanns inte hur mycket som helst av det hälsosamma vattnet och priset var högt. Därför började Torben experimentera för att hitta på ett sätt att framställa mineralvatten på konstgjord väg. I slutet av 1700-talet kom man på hur man kunde tillsätta luftsyra till vattnet för att få det bubbligt. Det är det vi kallar kolsyra och det används än idag för att göra både mineralvatten och läsk.